Vitobox. Okej, stopp där. Innan du börjar kolla på videon så måste du veta att den här klippet är uppdelat i två delar. Om du redan har sett första delen så kan du bara kolla vidare. Men för ni som inte har sett första delen så kommer jag lägga en liten annotering här i rutan som ni kan klicka på för att se del 1. Så tänk på att det här är Bibus och Colorado spelar Minecraft del 15. Men det kommer också stå en 1 av 2 på del 1 och 2 av 2 på den som vi tittar nu. Så har ni redan sett första delen, fortsätt bara och efter att jag har gjort klart det här meddelandet. Eller om ni inte har sett det så rekommenderar jag att kolla på 1/2 av del 15. Så klicka här och om ni är på mobilen, gå bara in på vår Minecraft Sweden YouTube-sida. Gå in på videoklipp, sen är ni på videoklipp, trycker ni på spellistor och där kommer ni få fram hela spellistorna. Då trycker ni in på spellistan Bibus och Colorado spelar Minecraft helt enkelt. Och där kommer ni få fram alla videoklipp och så lätt är det. Sen letar ni bara upp den som heter Bibus och Colorado spelar Minecraft del 15 1/2. Det här anser jag är mycket viktigt för att det skulle vara dumt att börja kolla på ett klipp i mitten. Så kolla på del 1 först. Har du redan gjort det? Fine. Hoppas ni gillar videon. Vitobox, Vitobox. Det är vi indeed. Nej, men vi ska fortsätta snacka om Luigi's Mansion faktiskt. Två. Yeah. Det jag tänkte säga var en sak. Vilket slott du var på, för jag sa att jag var på slott 2. Ja, fast det var inte det jag skulle diskutera om faktiskt. Jag tänkte byta samtalsämne helt. Sorry. Okay. Jag har nyligen köpt ett nytt spel till DS som heter Mario Luigi Dream Team Bros. Vad? Som är jättenytt. Är det samma sak som Partners in Time fast? Det är fyran i den serien. Så det här. Ja. Det är sjukt nice. Det är ju helt nytt och så, men Partners in Time till DDS, det körde jag och det måste jag säga var riktigt, riktigt bra alltså. Det är nämligen tvåan i Mario Luigi-serien, Partners in Time. Visst är det Partners in Time? Visst är det här när man kör och så när man slåss mot fiender så har man Mario på A-knappen och Luigi på B och ja, där. Så är det i alla de spelen i den serien. Det är ju Mario RPG-genren. Ja, det är riktigt, riktigt kul faktiskt. Jag hade i alla fall köpt och det är sjukt nice. Jag tycker det är kul. Mm. Jag kom på en grej, kanske också ska berätta att de har en virtual console-grej på PS3 också. Alltså att man kan köpa på PlayStation Store. Ja, det vet jag. Man kan köpa PlayStation 1 och PlayStation 2-spel. Så jag ska köpa, eller jag har köpt... Ska du köpa den där katten med mössan? Clone, ja det ska jag definitivt göra. Det är jävligt kul, det är verkligen så här. Det har jag aldrig kört, men jag vet att du har kört. Alltså, alla spel jag köper där, det är bara så här nostalgi. För jag hade både PlayStation 1 och 2 när jag var liten, så... Jag var aldrig PlayStation 5. Ja, jag var verkligen PlayStation-barn. Nu har men... jag... Just nu liksom till PS3 så har jag bara typ... vad kan jag ha, typ 10-11 spel. Ja. Nej, för... Oh. Så jag ska köpa Clone Noir 2, för det hade jag. Och sen så har jag köpt Atlantis också, för det hade jag också till PlayStation 1. Och sen ska jag köpa Crash Bandicoot 1, 2, 3 också, vilket Crash Bandicoot Team Racing. De hade jag också när jag var liten, så de, alla de ska jag köpa så småningom när jag har lite pengar. Alltså, jag vet inte, jag känner liksom, varje gång jag ser Crash Bandicoot så jag känner liksom alltid att det är, nej, jag tycker inte så mycket om det. Nej, men det kan jag förstå, för du är ju såhär Nintendo... freak. Så det kanske känns lite rip-off. Nej, det är inte det. Det är bara det att jag tycker att det känns falskt en serien på något sätt. Jag vill liksom inte säga någonting överdrivet bad om det, men... Alltså, det är ju bra spel, det är det faktiskt. Det är... Ja, men jag tycker inte mer om det. Jag har det nämligen till min mobil. Jag har ju en PlayStation-mobil, en Xperia Play. Ja. Och då finns det... Jag har typ några PlayStation 1-spel på det som var förinställda när jag köpte det. Bland annat Crash Bandicoot, eller? Yes. Okej, okay. Och du tyckte inte det var bra? Jag tyckte inte det var så kul bara, men... Alltså, okej. Okay. Nej. Det kanske inte borde... Jag vet inte, alltså grejen är att hade inte jag spelat det när jag var liten så vet jag inte. Hade jag spelat det idag, då kanske inte jag heller hade gillat det. Det har ju liksom ett nostalgiskt värde för mig, så... Ja, det förstår jag. Det är ju... Ja. Det är så det ligger till. Mm. Men en grej jag undrar till DS, eller till 3DS, det är om det kommer något WarioWare som WarioWare Touched eller WarioWare Ink till 3DS. För det skulle jag också vilja. Ja, jag vet inte, de släppte ju ganska nyligen ett nytt spel i Wario-serien till Wii U. Okej. Okay. Game & Wario.
Men okej. Okay. Ja, det är som sagt Game & Wario, men till skillnad från alla WarioWare-spelen så det här är det samma grej med minispel och sånt eller? Nej, den här har minispel, men alla andra WarioWare-spel har mikrospel. Aha. Som varar i, vad är det, typ 5-6 sekunder. Ja. Men det här nya till Wii U är minispel. Alltså spel som håller på i minuter. Nej, är det som de där spelen som är i början på vissa WarioWare Inc? Det där när man, typ det där när man ska ta flugor med kinesiska pinnar och det? Nej, det här är mycket bättre. Är de längre än så? Ja, det här är liksom... Det här är som Nintendo Land. Fast med Warios ansikte på det. Okej, okay, ja. För ni som inte har spelat Nintendo Land så är det typ som... Om man tog Wii Sports som kom ut till Wii, alltså det första spelet som man alltid får med på Wii, och sen typ tar man alla typ Nintendo-spel och slänger ihop den och gör ett awesome spel. Det är Nintendo Land, så det är bara massa... Det är bara kolla på det, för det testade jag hemma hos dig för inte så länge sedan. Det är nog det bästa launch-spelet till en konsol jag någonsin har spelat. Ja, faktiskt. Det var verkligen... Alltså Wii Sport, det var ju så här, det var ju coolt, för man fick ju liksom se hur allt funkar, men det tröttnar man ju på sen. Alltså det där var ju verkligen... Det var ju verkligen ett roligt spel. Jo, för när man spelade Wii Sports, det enda man gjorde till slut var bara okej, nu spelar jag bowling, det är det enda jag kommer göra. För det är typ det enda roliga på Wii Sports, tycker jag. Jo, tennis var kul i början tyckte jag, men det är också såhär, meh, senare. Oh god, fucking hell vad mycket vi har gjort på glaset. Jävlar vad långt du har gjort. Men jag drar hacka med sand, jag har redan hackat en två stacks nästan. Yes. Men du kan ta dem. Var fan är du? Är du där uppe? Jag är i huset. Okej, okay, det är jobbigt att gå upp och ner nu, men... Ja, nej, det får vi fixa sen. Du kanske skulle låta trappan vara kvar tills vi hade byggt klart väggen. Jag har en ny idé. Vadå? Oh, fucking hell, fucking hell! Oh, shit, jag tror det var creeper först. Vet du vad jag började göra? Nej. Jag började bygga stegar. På väggen? Ja, på väggen, men jag kom på att... Men det är bara så länge. Ja, jag kom på att det var en dum idé att bygga och typ... Klättra samtidigt. Klättra ner samtidigt, så jag liksom tappat taget av hela stegen. Jag kom på att jag glömde starta timern, men jag sätter den på typ 7 minuter nu, så borde det bli ungefär. Ja, jag ser det. Men... Just det, anledningen varför vi pausade klippet var för att jag... Jag vet inte, ibland så är min dator... Ja, här är byn. Ibland får min dator för sig och bara hänga sig i vissa program, så jag vill inte ta risker, så... Jag vill inte förlora det vi hade spelat in hittills, och så visste jag inte hur länge vi hade spelat in. Din dator får spunk, som Pippi Långstrump hade sagt. Men grejen är att min dator är asbra, men... Men bättre än min. Alltså grejen är att jag har inte min jobbiga Vista längre, jag har ju min Windows 8, men... Ibland så bara säger den upp sig, men jag vet inte fan vad det... Vad i helvete var det där? Nej, men, ja. Så lycka till. Ja, ja. Vart är du och gräver sand någonstans? Jag vet inte, jag gräver inte sand just nu. Jag är typ vid villagebyn. Ja, men jag är på väg, alltså jag hittar ingen jävla sandstrand. Förresten, vi har ingen glaskar, vi kommer bara kunna göra, du har bara sand som vi ska värma, eller? Ja. Jag hade ju typ kanske 7 stacks eller något på mig, så dog jag och hittade dem inte. Du kan ju gärna gå runt berget och kolla, för jag sprängdes någonstans. Eller det kanske är borta nu. Ja, det är det nog. Men helvete ändå. Ja, det sög. Jo, nu kan man ändå se här en ganska bra bild hur det kommer bli. Det kommer alltså sticka ut som ett block som går ungefär där. Här är hörnet. Jag tror att det blir nice. Mm. Det är ju ett magnifikt berg. Ja, det är ett väldigt... Jag längtar tills vi installerar lavan i väggarna. Det kommer bli sjukt nice. Så man bara kan... Men på tal om ingenting, eller på tal om spel, så undrar jag, alltså, nästa 3D-spel jag ska köpa, vilket tycker du det ska vara? För jag tvivlar lite mellan typ Super Mario, vad heter det, 3D-land? Mhm. Eller typ... vad var det mer? Kanske Ocarina of Time 3D. Grejen är att jag har aldrig spelat Zelda typ. Jag har spelat Zelda Miner's Cap lite grann när jag var liten. Men yes. Annars har jag typ aldrig kört Zelda. Så jag vet inte om jag skulle gilla det. Eller Mario Kart 7. Om man gillar massa pussel och typ relativt hårda bosskamper och sånt. Så ja, då är det Zelda. Mm. Men
Mario 3D Land, alltså det är sånt här spel som spelar du kommer klara. Alltså det är inte direkt som att du liksom kommer sitta där och bara fan, jag kommer aldrig någonsin klara det i mitt liv. Alltså du kommer klara det, eventuellt. Okay. Så det är inte så jättesvårt eller? Nej, men det är kul. Det är typ som Mario Galaxy typ. Det är som Mario Galaxy fast man har den här svansen från Super Mario Bros. 3. Ja. Alltså man är tvättbjörns Mario. Mm. Eller Raccoon Mario, whatever. Men alltså, så var det ju på tvåan. Super Mario Galaxy. Var det också så. Alltså till. Ja, det var 3DS. Så här, alltså det var massor Super Mario Galaxy till 3DS. Nej, jag pratade om det här med svansen. Jag var fortfarande inne på det. Okej. Okay. Nej, jag tänkte på alltså Super Mario Galaxy, det var också så att man fastnade liksom aldrig så här, så man bara shit, jag kommer aldrig klara det här. Tycker inte jag att man gjorde i alla fall, men det var fortfarande ett sjukt sjukt roligt spel. Jag har faktiskt aldrig, det har jag ju visst. Jag tänkte säga det att jag har faktiskt inte kört tvåan så jättemycket. Nej, inte jag heller. Jag har det. Men jag vet inte, det känns inte som samma. Jag vet inte, alltså jag har inte, ettan har jag klarat, men tvåan. Jag tror jag skulle gilla dem om jag bara spelade det med. Men grejen att jag kollade mest som min brorsa körde. Så jag spelade inte så jättemycket själv, men jag vet att jag har spelat det. Men jag vet att jag tycker om ettan lite mer, men. Jo, det är precis samma här. Alltså, tvåan är bra, men jag tycker att det känns som att ettan var, wow, kolla, det är en ny idé. Mario är i rymden och det här kommer typ aldrig hända igen. Och sen hände det typ året efter och det var bra, men jag tyckte att det kändes som att de typ kopierade Mario Galaxy. Och sen så la de till nya banor, vilket är helt okej, för det är typ så hela Mario-serien fungerar. Seriöst, hela Mario-serien är samma spel om och om igen. Men det hade ju varit bättre om de hade gjort någonting nytt, typ som om man jämför Super Mario Bros. Och Super Mario Bros. 2 till NES. Då är ju Super Mario Bros. 2 fick man ju möjlighet att välja gubbe. Ja. Och sådär. Och alla hade olika egenskaper och sådär. Förutsatt att man bor i USA och Europa om man inte bor i Japan. Fick man inte välja gubbe där? Nej, de fick ju en annan två än vad vi fick i resten av världen. Aha, okej. Okay. Jag förklarade förut. Det är därför det heter Super Mario USA till Famicom. Ah. Yes. Men släpptes det inte ett Super Mario Bros. 2 som var det där man får välja gubbe till NES i Europa och Nej, har du någonsin hört talas om Super Mario Bros. The Lost Levels? Mm, det finns ju på eShop. Det är tvåan. Alltså det är den första tvåan. Det är den som heter i Japan Super Mario Bros. 2, bara helt klart. Okej, okay, ja, så det är den. Det är Super Mario Bros. 2 i Japan alltså. Okej. Okay. Ja, sen döpte de om den till Lost Levels när den kom ut. För en gång, den kom bara ut till Super Nintendo. Den kom aldrig ut till det här NES-formatet. Mm-hmm. Det är men ju, i Japan kom den väl till NES, eller? Eller ja, 5. Och så hette den. Ja, 5. Och då hette den Super Mario Bros. 2, för det var det andra Mario-spelet. Alltså det var det andra Mario-spelet som någonsin kom ut. Mm. Alltså i Super Mario Bros-serien. Men, ja. De tyckte väl att det här kanske inte passar så jättebra för den amerikanska marknaden. För att det är ju extremt svårt. Mm. Ett av de svåraste Mario-spelen faktiskt. Det som kom ut till Japan. Mm. Men det är kul. Ja. Ja, det där visste jag faktiskt inte. Det var rätt kul. De har lärt sig det också. Yes. För du minns ju att när vi körde oss hemma hos mig på den här kvällen med Lille, när vi spelade hos mig, så körde vi ju det till Famicom. Mm. Till min japanska konsol. Och då hette det ju Super Mario USA. Mm, just det. Just för att det kom ut senare vid namnet Super Mario USA. Mm. Så det är lite coolt. Ett ja, Mario-spel som japanerna inte fick, som vi fick. Ja. Fast de fick i och för sig originalet som aldrig vi fick. Ja, jo, det är sant. Har du det eller? Alltså, det japanska. Nej, men grejen är att jag har det på både Virtual Console och jag har spelat det på datorn, men jag kan skaffa det när jag vill, det är bara att jag inte gjort än. Är det dyrt eller ovanligt eller så? Det är inte överdrivet ovanligt, men det är ovanligare än ettan. Och speciellt eftersom att nu ringer det där. Speciellt eftersom att det är på diskett. Jaha, just, är det till Famicom då? Det är till Famicom Disk System. Och okay. Så det är fortfarande till Famicom, men det är diskenhet och det är, därför så har den de kan gå sönder de här disketterna ganska lätt. Och därför så finns inte övrigt många som fortfarande har den här save-funktionen. Okej. Okay. För man kan nämligen spara vilka värden man ligger på det spelet. Det är ganska nice. Ja.
Men vad går en sån för på eBay då, tror du, om du gissar? Har du någon aning? Nej. Jag ska inte gissa för jag har ingen aning. Okej. Men, ja. Jag skaffar det till slut. Ja. Men, nu måste vi lägga avrunda. Till en... ja, vi måste avrunda. Men vi måste också lägga till en veckans kommentar och veckans just det, gillning. Veckans gillning. Ska du komma upp till huset eller? Nej, du, jag är borta i öken så det blir lite jobbigt. Eller jag kan TP mig upp. Okej, vi TP'er. Det är shit, jag vet. Synd. Okej. Då är en massa sand också. Så veckans kommentar. För ni som har 3DS eller Wii U och sådana där konsoler som man kan ladda ner spel på. Vilka spel skulle ni vilja se som inte finns på... Alltså en virtual console? Yes, eller eShop. Något sådant kul spel som man, om man skulle vilja se. Mm, ett retrospel alltså. Som inte är Minecraft, för det är inte retro. Men alltså jag menar, något kul spel som man skulle kunna se på eShop eller virtual console. Mm. Och sen... Jag har en gillning. Du har en gillning. Jag fick hem idag från webbhallen, hade jag beställt The Walking Dead säsong 3, en Blu-ray limited edition box med zombie tanks från säsong 3 som The Governor har i Walking Dead. Så veckans gillning blir, gilla det här klippet om ni också kollar och älskar The Walking Dead. Vi lär ju inte få många gillningar. Nej, skoja. Jag hoppas vi får. Sen kan man ju självklart gilla bara om man... eller om man så gillar det här klippet om ni gillar klippet. Ja, precis. Gilla klippet om ni gillar klippet funkar ju också. Det är en klassiker. Ja. Men vi ses i nästa video då. Vi avslutar det här med att gå ut ur dörren, smäller upp den och så kastar vi ner en spade för ett stup. Jag håller med. Hej då spaden. Hej då spaden. Hej då YouTube.